Perius, ja, är hårt uppvaktad av just Pedersen i den situationen. Här är det Vilma Sundin som har lite fart. Hon kliver runt kassen och hittar läge. Ja. Grundström via höger skridskons yttersida får fram den till Ljungblom och hon dribblar runt, men Ellen Jonsson har stängt den där. Man hittar över till just Magwood som var passningsläggare och så kommer det möjlighet till och så blir det en liten rörigare situation där. Hedqvist sargar ner den så Sundin kan åka på det. Vilma Sundin här får in den framför och kommer Hedqvist. Här kommer en, två gånger och så är den lös, men då blir det lite tumult där framför Ellen Jonsson, men inte mycket mer. Skickar iväg pucken längre fram istället för att passa bakåt till Hallin. Och så kommer det möjlighet, ett friläge. Ska det komma 3-1? Där kommer det! Ja! Hon lurar sig förbi och vips har vi 1-3 på matchtavlan. Line Gran är det som och lurar sig förbi. Lurar ner bench så att hon får glida längs isen. Och då Anna Andersson får inte passningen till Sundin den gången. Och så kommer läget och så blir det en till och så blir det rörigt framför. Hittar man något läge? Hittar man något alternativ? Lagos och så skickar in och så blir det en löjlighet. Och här kommer ju det! Här kommer 3-2! Här kommer det! Ja, det är 39 sekunder kvar av tredje perioden. 3-2! Oj, oj, oj! Ja, det blev lite grötigt där framför. Det är ju väldigt rörigt där när Lagos skickar in pucken och så blir den ju fri. Leta sig, ja, ja. Det är Leijonhielm som är sist på pucken.